take all of the day. If you wanna join, say hey. I've got a game to play. Hej alla fiskeninjor, idag är det söndag och det är annan dag midsommar. Det är dagen efter midsommardagen. Det är söndag i alla fall. Jag har precis blivit av med alla mina gäster. Jag har haft en helt otrolig helg. Vi har varit 8 vuxna och en 15-16 barn. Och det har varit skitmysigt. Jag kände att det var dags för mig att bege mig ut och kolla lite grann på mitt lod och se hur det står till med gösen här i sjön idag. Och det ska bli otroligt skönt. Vi ska även prova på en färg som jag inte provat tidigare på McWalleye. Och jag tror att den kan gå hem. Jag har testat de andra... Nu är det någonting på lodet här. Jag har testat de andra färgerna men inte den här. För jag har hela tiden känt att den här inte riktigt passar mig. Men jag ska ge den en chans idag. Just nu sitter jag med en Giant Ripple här. Eller en Ripple Shad. Åh, jävlar! Satan i gatan! Åh, jävlar vad skraj jag blev. Och kör lite. Vi ska se här om vi kan få den här lilla utan att sätta kroken i oss själva. Sagt. Ripple Minnow är det jag kör förresten. En trevlig liten gösabit. Och ja, det kanske blir en trevlig dag ändå. Framförallt. Jag släpper tillbaka den här så ska vi testa den där nya färgen som jag inte har provat tidigare på McWalleye. Vi ses snart. Puss på er. Jag kör lite annorlunda mot vad jag brukar göra när det är sånt här väder. För det är fruktansvärt dåligt väder just nu. Eller dåligt väder, det blåser fruktansvärt mycket och det är väldigt svårt att vertikala. Så jag gör så här att jag kör sakta framåt med motorn och letar ekon. Och när jag hittar ett eko. Här har vi ett eko. Så trycker jag på ankare. Så ankrar motorn. På det här sättet så håller ju motorn mig på samma ställe hela tiden. Nu har vi en liten följare. Här. Det gör det väldigt lätt att vertikala i och med att motorn håller dig på exakt rätt position hela tiden. Så jäklar alltså. Den håller dig på exakt rätt position hela tiden, vilket gör det lätt för dig att kunna bara koncentrera dig på fiska lite grann, framförallt när det är så här höga vågor då som det är idag. En liten gös, ännu en gös. Och det är faktiskt ganska roligt. Och anledningen till att jag använder Motorguide är ju bland annat det här att den har så fruktansvärt bra ankringsfunktioner. Som den faktiskt har. Den har två stycken GPS-huvuden som gör att ankringen är fruktansvärt precis. Den här lilla jäken får simma tillbaka. Tycker ni inte det? Säger vi till publiken. Vad säger ni? Ska vi försöka ta en till då? Otroligt roligt. Det fungerar alltså precis som jag sa. Jag kör framåt med motorn. Nu stänger jag av ankringen igen. Kör framåt. Letar efter något intressant på lodet. Så fort jag ser något intressant börjar växa. Och precis när jag tror att den är uppe på toppen. Så trycker jag på ankring. Och stänger av motorn. Så landar jag precis ovanför ekot. Otroligt kul. Prova själva. Jag tar och fiskar lite grann till. Ah!
Det borde vara olagligt att vara så kass som jag är just nu. Nu är det ju inte bara stor gös som gillar de här betena. Utan det gör ju även liten gös. Jag skulle ju egentligen ha bytit från Ripple Minnow till en annan färg. Men det är inte så mycket att bråka om. Det här var en pytteliten gös. Men det är ju fortfarande en gös, som Ulf Lundell skulle sagt. Han sa ju det en gång på ett av sina många fiskepass. Så sa ju Ulf Lundell det att även en missad gös är en gös. Och han sa ju även en liten gös är en gös. Fortsätter med samma taktik. Jag ankrar upp över ekorna med hjälp av XI5:an och sen så fiskar jag på dem och det fungerar helt perfekt. Helt underbart! Det här är nog den bästa midsommardagen jag har haft någonsin. Mina kära vänner, vad jag älskar er där ute idag. Det får mig att vilja brista ut i sång. Det går ju lite sådär ibland, men allt som oftast så går det bra här. Just nu i alla fall. En härlig, fin, liten matgös på kanske 13-14 kilo. Fruktansvärt gött är det! Puss på er, alla mina små härliga ninjor. Har ni inte provat det här så måste ni prova det. Ankra upp över fisken tillsammans med eran XI5:a. Och har ni ingen XI5:a så kör ni med eran Min Kåta eller vad som helst. Men XI5:an är helt grym på det här. Vilket underbart vertikalfiske. En riktigt blåsig, busig dag. Puss på dig. En sak som är riktigt skönt när man kör med ankarfunktionen och XI5:an är att jag kan ju jogga mig fram och tillbaka här också. Så trycker jag ett steg på plus här så hoppar den en halv meter framåt. Trycker jag ett steg på minus så hoppar den en halv meter bakåt. Och åt sidorna exakt likadant. Och det är ju faktiskt riktigt, riktigt toksmidigt. Jävlar! Sometimes when we touch, the honesty is too much, and I have to close my eyes and die. Yes, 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 yes. I'll hold you in my room till we both break down and cry. I wanna hold you till the fin. Yes, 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 yes. Jag skulle kunna påstå att det inte är konstigt att vi inte hittar några aliens på jorden liksom. Om de har tagit en liten tur ner för att se vad det är för människor eller vad det är för varelser som lever på den här planeten. Och de hittar folk som sitter i båtar och bara tittar på en liten skärm och kör omkring jättesakta och har en kamera framför sig, så kan jag tänka mig att de behöver nog inte den här planeten. De hittar nog mer intelligent liv på en annan planet. Oh. Fan! Där! Ännu en liten rackare. När jag står ankrad där. En trevlig liten gösabit som tog på McWalleye med 50 gram skalle. Det är otroligt roligt att drilla de här på mitt 15-45 grams villen. Otroligt ball! Även den här lilla rackaren får simma tillbaka. Puss och kram på dig. I bled the half of its honey.
And I wipe the slate with my breath. Well, I picked all of my things off of the floor. I won't be needing them now. Ja, mina kära fiskeninjor, det har varit trevliga 2 timmar här ute på sjön idag. Och jag skulle egentligen ha testat en färg som jag inte brukar använda. Jag skulle ha gett den här färgen en chans idag. Jag hade på den ungefär 2 minuter, sen så gick jag tillbaka till det gamla vanliga som jag tycker om. Och jag skäms nästan lite grann över mig själv, men ändå inte, för vet man att någonting fungerar så är det rätt bra om man använder det faktiskt. Och framförallt vid sådana här förhållanden som vi har idag, lite overcast, det blåser mycket och det är halvvarmt, så är faktiskt den här färgen den färgen som har levererat bäst för mig någonsin på det här stället i alla fall. Det är inte så mycket mer att säga än att jag är nöjd med dagens fiske. Det har varit skitkul. Jag har ju alltså kört vertikal med ekolod. Jag har parkerat med hjälp av min motorguide XI5 ovanpå ekorna och det har fungerat helt ypperligt. Jag har stått helt still över ekorna. Jag har kunnat veva upp, byta jigg, släppa ner utan att behöva tänka på att röra motorn överhuvudtaget. Men nu är det dags för mig att åka hem. Jag ska klippa den här vloggen och jag ska mysa med min familj lite grann. Ha en jättetrevlig fortsatt midsommardag där ute på er idag. Ha en trevlig vecka. Snart sticker jag till USA och där kommer det hända riktigt, riktigt mycket roligt. Missa inte heller fiska mot Robbo nästa helg. Whoop my ass. Den 2 juli, ladda ner appen från iTunes App Store, menar jag, låt mig. Hooked. Och gå in, enroll till tävlingen Whoop My Ass. 2 juli, Whoop My Ass. Tack så mycket alla fiskeninjor för att ni följer Robos tackelsnack på Facebook som ni ser här nere, på Instagram som ni ser där. Det är en stor ära att ni tittar på just mig. Jag har ingen aning om hur länge texten rullar här vid sidan, så jag får väl bara stå och se dum ut ett tag. I've got a game to play.